Og så har vi det skønne billede af mit gamle skiv, Jesper, som den hed. Ja, den er nu overtaget af en svensker, Peter Malmberg fra Landskrona. Og han er simpelthen bare alle tiders der, har overtaget det skib, og den kan vel dårligt komme i bedre hænder. Men der er jo gjort meget ved den, og jeg synes jo også, at vi nu bare skal se, hvad han har fået ud af det her skiv efterhånden, som han har gået rodet med det. Och så. Men det gör vi kun när vi har tagit bort bultarna. Det gör vi bara när vi har gäster. Annars så får det vara så. Det är helt duktigt. Så. Så. Kan du skicka tecken till mig? Ja, men jag får på vattnet tänkte jag. Så. Ja. Sen kan vi göra tecken sen. Ja, vi har gått på plats nu så här. Ja, der blev meget plads. Ja. Jag vet inte vad den är. Ja, men varför går inte den? Så. Så. Jag får gardinerna där. Vi kan öppna lite fram igen. Det är varmt nu va? Ja, det kan vara trevligt. Ja. Så ska vi ha kaffe. Det skal vi. Ja, det har vi inget. Jo, det har vi. Ellers overlever vi. Ja, vi har lite. Avstämningar på linor och allt det där till helvete har det varit. Men det fungerar bra nu. Ja, men drej du frem og tilbage, Ja. så panorerer jeg ud til motoren. Ja, perfekt. Så kan man se, hvad du laver med det håndsving. Ja. Ja, drej. Ja, men det virker jo bare. Det er rigtig godt, det der. Ja, vi går runt här nu med allting. Jag måste ta på solglasögon ute. Har lite bekymmer med ena ögat. Hon börjar leva nu. Det blev bra. Ja, det vil jeg. Det är trevligt. Ja. Janne, kan vi få solpaneler, sol från det hållet också? Ja. Det er rigtig godt. Ja. Janne har ju mycket uppfinningar och sånt på den. Och så har vi utvecklat en hans anda. Ja, vi har fortsatt på samma vis.